se. Det kommer gå jättefort ju. Ja. Som jag får ta på den. Ja. Jag blev blöt om mina tights. Vänta. Vad skyddar mig? Fick du snö ner stövlarna? Ja. Det var ingen dålig fart du fick eller lite. Du, kolla på han där uppe nu. Kolla på han. Kolla på han. Ska jag hjälpa dig att ta till? Mamma, du får göra igen. Mamma, du får göra igen. Jag håller så du inte kommer snett. Mamma, du får göra igen. Ja. Oj. Håller du dig? Ja. Han gör så varenda gång. Kommer jag? Men faktiskt akta dig. Akta den där nu. Akta den. Akta din pulka. Akta pulkan. Ja, du får ställa på. Fel håll! Jag går och rättar mig. Du får nog göra om det. Nej, nu räcker det. Han påtar tiden. Men vi kan gå ut och åka imorgon. Eller sen när pappa kommer hem igen.